Nej, kära lyssnare och lyssnarinnor, ni har inte kommit fel. Detta är Svar idag, nummer 799. God dag och välkomna. Här sitter vi alla tre i buren. Tord, Per-Erik och jag, och anledningen till att vi börjar med den här musiken är en fråga från Astrid Mikkols i Gävle. Vem har skrivit musiken till 10 000 kronors frågan? Det de spelar under det att de funderar på svaret. Ja, Per-Erik, det här vet väl du allting om? Nej, jag är bara en väldigt domare, så jag vet ingenting. Tord, vill du ta över? Ja, just det. Jag har nämligen läst på det här lite grann under dagens lopp. Det är den amerikanske kompositören och orkesterledaren Morton Gold som har skrivit den här så kallade 10 000 kronors melodin. Stycket heter egentligen Spirituals för stråkkör och orkester. Och det urfördes 1941. Gold, han var då 28 år gammal. Han är född 1913 i New York. Själv så påstår sig Morton Gold räkna det här verket till sina bästa tillsammans med tredje symfonin från 1948 och legenden om Fall River från samma år. Annars så är väl Morton Gold mest känd för radiolyssnarna som arrangör av komponister som George Gershwin, Irving Berlin och Cole Porter och andra. Det är fråga om genomgående vackra strömlinjeformade arrangemang med mjuka övergångar och många, många stråkar inblandade. En amerikansk kritiker säger om Morton Gold att hans egna kompositioner är på en gång både Broadway och konsertsalen. Och därför så är han också den mest amerikanske bland komponister. Och om sitt eget sätt att arrangera till exempel Cole Porters musik säger denne Morton Gold: jag tycker om Cole Porters musik och försöker förmedla min glädje i den till lyssnarna i mina arrangemang. Ja, Tord, du har talat så mycket om Morton Gold. Kan du upprepa vad melodin heter? Jo, det gör jag då här. Det heter alltså Spirituals för stråkkör och orkester. Ja. Och det är första satsen där. Mm. Då går vi vidare med dagens frågor. Vi har 8 stycken kvar. Ja, minst 7 av dagens svar måste vara rätt. Jag skulle så gärna vilja veta vad händer egentligen när man svimmar. Det är ungefär samma symptom varje gång. Först så kommer det vatten i munnen. Sen börjar det småsusa i öronen. Och det övergår till ett intensivt kokande som förtränger all annan ljud. Samtidigt så dansar små, små svarta prickar i luftrummet. De blir större. Det blir svart om man är borta. Allt sker på kort tid. Det är säkert bara frågan sekunder. Nu skulle jag vilja veta. Människor som brukar svimma inför starka känslor eller smärtupplevelser, är de särskilt disponerade för sjösjuka? Det här är Åse Bjärring i Botkyrka som frågar. Och det hon frågar om är vad som händer människan när hon svimmar. David Ingvar, vad är det som händer och hur kommer det sig att det låter som det kokar i öronen? Ja, man kan väl svara på frågarinna ganska utförligt här, därför att just svimningen är någonting som man känner väl till. Det här är det som händer i det centrala i hela detta, det är att blodtrycket faller. Och det beror i sin tur på att de nerver som styr kärlen i kroppens periferi, de gör att blodkärlen utvidgar sig i kroppen och i olika inre organ, och då får man ett fall av blodtrycket och då upphör blodflödet till hjärnan, och så det är inte så bra. Och då kommer alla de här symptomen som vi hörde vår frågarinna beskriva så väl. Det är en riktig iakttagelse att detta kan ta några sekunder, för det här blodtrycksfallet, det kan dra ut lite på tiden. Ibland kan det komma mycket plötsligt och då faller man som en sten. Ibland drar det ut på tiden och då kan man hinna uppleva hur sinnesintrycken, de inte behandlas på ett vanligt sätt, och det kan vara sådana här sensationer från munnen, från smaken alltså, och också de här susningarna i öronen. Det beror på att det är inte riktigt tillflöde av blod. Det blir alltså syrgasbrist i hjärnan som åstadkommer de här susningarna och det här kokande känslan. Det kan drabba andra sinnen också, som vi hörde om ögonen, när blodflödet upphör i syncentra och även i näthinnan i ögat, så kan man få se de här svarta prickarna, men det är nog mest i hjärnan detta sker.
Och även i, det kanske det kan bli myrkrypningar i kroppen som inträffar samtidigt. Men sedan förlorar man ju medvetandet om svimningen så att säga fullbordas. Så då kan man ju inte stå upp längre, för då upphör ju styrningen av vår muskelapparat. Men det där är en ganska, kan man säga, fin inrättning. För när man svimmar så ramlar man ner, och då behövs inte så högt blodtryck så att säga till hjärnan, utan då reglerar det sig igen och så vaknar man upp när man har lagt sig ner så att säga på grund av svimningen. Nu frågar Åse Bjerring också om människor som så att säga har lätt för att svimma, om de är särskilt disponerade för sjösjuka. Det var inte så lätt att svara på. Det skulle jag kanske kunna tänka mig att det finns en släktskap, men den är inte särskilt välkänd i så fall. Däremot vet man ju att det finns en speciell, rätt sällsynt sjukdom hos människor som har en svaghet i de här nerverna som jag talade om, de här nerverna som styr våra blodkärl i armar och ben och i kroppens periferi. Och sådana människor kan ha ett rent elände med att stå upp. De blir svimfärdiga så fort de sätter sig upp i sängen. Men det där är något sällsynt, så det behöver man ju inte kanske lägga på minnet. Sen är det ju förvisso så att det finns olika känslighet för att drabbas av sån här perifer kärlvidgning och svimningstendens. Och många människor är ju oerhört känsliga, psykologiskt mycket känsliga för till exempel smärtintryck och för åsynen av blod och sådant. Men det där är nog till stor del ett inlärt mönster, ett inlärt reaktionsmönster. De har blivit skrämda någon gång och så kan det sedan gå illa varenda gång de ser blod eller råkar se en spruta eller till och med en läkare vit rockar räcka ibland. Men just angående sjösjukan, skulle då gungningarna från en båt på något sätt påverka de här nerverna, ja, som du talar om? Ja, sjösjuka är en intressant sak i och för sig. Alltså, det finns ju många människor och inom många familjer som det finns en stor benägenhet för att lätt få sjösjuka, och sådana människor kan ibland ha en viss labilitet, en viss känslighet även inom andra områden. Men riktigt att påstå med bestämdhet att svimningstendens och sjösjuka hör ihop, det vill jag nu inte gärna göra. Tack så mycket, David Ingvar. Tack ska du ha. Jag undrar vilket år konfirmation nattvardsgång kom hit till Sverige och i vilken kyrka? Birgitta Andersson i Svartsjölandet, eller på Svartsjölandet heter det väl. Hon undrar vilket år vi började med konfirmation med nattvardsgång i Sverige och i vilken kyrka detta hände, Per-Erik. Ja, den som införde konfirmationen i Sverige, han hette Jakob Sirenius, och han blev 1723 svensk legationspräst i London. Och det var där som han stiftade bekantskap med den form av konfirmation som fanns just i den engelska kyrkan. Han återvände hem och 1734 så blev han kyrkoherde i Nyköping. Och han ingrep då med kraft på kyrkans olika områden. Och det var också där i Nyköping som han alltså införde konfirmationen. Men vad den kyrkan heter, det har jag inte lyckats ta reda på. Men det var inte den här engelska formen av konfirmation som man införde, utan den mer pietistiskt färgade formen som kom från Tyskland och antagits i Danmark och Norge tidigare. Sirenius alltså började med konfirmationer i sin egen församling i Nyköping, men det var först sedan han 1763 blivit biskop i Strängnäs som han kunde införa akten i hela stiftet. Och vid riksdagen 1769-70 så framfördes på hans initiativ förslag om konfirmationens införande i hela den svenska kyrkan. Men den här Sirenius, han var en mycket stridslysten och ganska skarptungad mössa, som det hette på den tiden. Han tillhörde alltså mösspartiet. Och därför föll förslaget. Och det var först med kyrkohandboken 1811 som konfirmationen infördes i hela landet. Men tiden mellan konfirmationskostymen och dopnamnet är ju inte så lång. Hur våra dopnamn, hur man ska förklara, som ett exempel, det var Ludvig häromdagen och det är ju ett pojknamn. Sen har vi Hedvig, det är ju ett flicknamn. Och sen ett exempel till. Vi har Helfrid. Det är ett flicknamn.
Och sen har vi Sigfrid. Är det ett pojknamn? Jag tycker detta har jag tänkt på många gånger. Det vore intressant att veta. Få svar på detta om det går. Ja, hur hänger nu detta egentligen ihop? Det är Blenda Kjellander i Örebro som har undrat en del över personnamn. Ludvig, Hedvig, Sigfrid och Helfrid nämner Blenda Kjellander. Nu är väl det lite konstigt, Roland Otterbjörk uppe i Umeå, att så att säga samma slutled finns i både mans- och kvinnonamn i vissa fall. Och hur ska man förklara det? Ja, det är inte så lätt att förklara på någon minut. Då dyker vi nämligen ner i språkhistoriens djupaste gömslen. Ja, det är ju mycket gamla namn nämligen. Ja. Hedvig och Ludvig är gamla forngermanska namn som har kommit att användas också i Sverige under lång tid. Och naturligtvis ligger gåtans lösning långt tillbaka i den germanska språkhistorien. Det finns ju som bekant en förkärlek för gamla nordiska och germanska namn, att de är tvåledade, alltså att det har en förled och en efterled. Och det vanliga är ju då att efterlederna är maskulina ord när det gäller mansnamn och feminina ord när det gäller kvinnonamn. Det är ganska naturligt. Nu hör det här ordet närmast ihop med ett ord som på fornsvenska och isländska var neutrum. Vig, som betyder strid, är nämligen neutrum i fornspråket. Och sannolikt är det väl så att vi istället för att ha ett substantiv här som efterled har ett adjektiv. Och det är nog nästan identiskt med det adjektiv som vi har fortfarande som betyder som vig, alltså gymnastisk, spänstig. Men det har från början inte alls betytt det, utan betytt stridsduglig, vapenför. Och en gång i tiden var det väl viktigt att både män och kvinnor var vapenföra. Jag tror att det är förklaringen till Hedvig Ludvig. Hur översätter man förleden i Ludvig? Ja, det är mycket omdiskuterat. Ja. Det finns en hel sida i etymologisk ordbok. Då ska vi inte gå in på det. Men vi kan väl hålla oss till Blenda Kjellanders egna exempel, Sigfrid och Helfrid. Och det finns andra liknande sammansättningar alltså som är lite förbluffande. Sådär. Ja. Ja, Helfrid är ett gåtfullt namn. Det tycks vara ganska ungt trots allt. Det finns först på 1800-talet och jag uppfattar det närmast som en sorts nybildning. Men vi har också haft gamla nordiska namn på Frid. Holmfrid är ett sådant namn som ju egentligen är ett kvinnonamn men som väl vi alla nu uppfattar som mansnamn. Och Sigfrid och Walfrid och Gottfrid är gamla tyska namn. Och man anser alltså att de här namnen har lite olika ursprung. De är naturligtvis besläktade långt tillbaka, men de tyska namnen, de innehåller helt enkelt ordet fred i en gammal betydelse, skydd. Det är alltså ett substantiv som efterleder. Medan de här nordiska namnen nog snarast har en adjektivisk efterled, betyder alltså, ja, adjektivt frid betyder i gammal svenska fager, skön. Och Stjärnhjelm talar om de tre fridaste döttrar som fru Lusta har, till exempel. Så de är inte riktigt samhöriga. Men ta exempelvis Ingemar och Dagmar. Ja, det är också ett krux. Jaha. Dagmar är ju en omtolkning av ett gammalt slaviskt namn och har inte alls någonting med den nordiska efterleden Mar att göra, som betyder berömd. Dagmar hette Dragomir från början och där betyder efterleden fred. Det är alltså samma efterled som i Sigfrid faktiskt. Men som sagt, det har omtolkats på nordisk botten och sannolikt har det skett under inflytandet av en folkvisa om drottning Dagmar i Danmark. Hennes namn tolkades som dagens mö, dagens jungfru. Det är en poetisk omtolkning helt enkelt. Dagmar var nämligen en dansk drottning på 1200-talet. Hon kom ifrån Böhmen. Ja, detta är väl... Har du mera exempel att ge eller ska det vara... Nej, det får väl räcka. Svar? Får jag till sist då fråga dig, Roland Otterbjörk. Du är en av dem som verkligen har synpunkter på det här med vår almanackas utseende. De här namnen som vi har nämnt nu, jag vet inte ens vilka av dem som står i almanackan, men är det några som du inte skulle vilja ha med i en ny kommande almanacka som vi säkert får så småningom? Av de här som vi har nämnt, Ludvig, Sigfrid och så vidare. Ja, Helfrid står inte i almanackan och det kanske inte gör så mycket.
Vad de övriga namnen gäller så har de ju verkligen hävd och det är väl synd att peta bort dem. Även om de kanske inte är så några modernamn idag så kan de ju återkomma. Så jag kanske inte skulle vilja plocka det något. Jag skulle vilja bara lägga till, ja. Tack så länge, Roland Otterbjörk. En vetgirig 82-åring i Malmö har med vacker piktur skrivit ett brev till Svaret idag. Och det gäller Hans Vindrank. I Svenska konversationslexikonet för 1851, fjärdedelen, sidan 312, står att han var med 1536 i en sammansvärning mot Gustav den första Vasa. Och detta vill han gärna veta mer om, Alf Åberg. Ja, det är inte lätt att hitta uppgifter om denna konspiration mot Gustav Vasa. År 1533 hade Gustav Vasa haft en ny uppgörelse med dalkararna. Ledarna för det så kallade klockupproret släpades iväg till Stockholm och blev i vederbörlig ordning avrättade. Det var hans allra äldsta kamrater, de som hjälpte honom till makten som han ut livet av. Och nu var Dalarna kuvat enligt kungens recept. Antingen skall där bli en lydig eller en platt öde landsända. Men kort efteråt kom kungen på spåren en oppositionell grupp bland Stockholms borgare. Också Stockholm hade ju tidigare stått på kungens sida, men nu hade en opposition börjat växa fram. Den var religiöst inspirerad. En tysk predikant, Melchior Hoffmann, hade under några år samlat kring sig en skara borgare med sin radikala utläggning. Han var bildstormare, men han hade tyst också kritiserat den långsamma takten i reformationen och därigenom också kungen själv. Olaus Petri och Laurentius André, de båda reformatorerna, hade för en tid känt sig dragna till honom. Men kungen, som var ängslig för dessa signaler, lät utvisa Hoffmann och riket. Men tydligtvis hade Hoffmann fortfarande anhängare i Stockholm. Dessutom var ju grevefejden på gång och i Lübeck, Köpenhamn och Malmö hade borgarna genomfört en demokratisk revolution som tycks ha fått sympatier också bland Stockholmsborgarna. Mycket tyder på att en sammansvärjning var på gång och att kärnan i den var en grupp tyska köpmän. Spänningen stegrades genom några vädersolar som visade sig i april 1534 och som ansågs förebåda en revolution i Stockholm. Men först ett år senare upptäcktes ledarna för komplotten. Av vad som kom fram under de pressande förhör med dem förföljde som om man skulle mörda kungen när han besökte Storkyrkan. Och sen skulle man besätta Stockholms slott, man skulle göra upp med adeln och man skulle överlämna staden till den tyska hansan. 8 personer blev avrättade, av dem var 7 tyskar och en som hette Gorius Holst, han fick sitta i fängelse till sin död. Borgarna i Stockholm avväpnades och i fortsättningen så övertog stadens försvar av kungens knektar. Olaus Petri och Laurentius André nämndes i sammanhanget. Kungen la deras namn på minnet och 1539, alltså 3 år efteråt, anklagade han de båda männen för högförräderi. Kungen beskyllde Olaus Petri för att han känt till sammansvärjningen i Stockholm 1534-1536. Och Olaus Petri hade berättat om saken för Laurentius André men inte för kungen och därmed var båda anklagade, inblandade. Olaus Petri anklagades också för att han låtit måla en tavla om vädersolarna 1535. Det är den tavla som ännu hänger i Storkyrkan. Det var ett bevis på, menade kungen, att Olaus Petri önskade en revolution i riket. Olaus Petri erkände att han kände till upproret men att han fått veta det under bikt och som biktfader kunde han inte röja detta. Kungen dömde båda männen till döden men de blev sedan benådade mot höga böter. Och så långa efterverkningar hade alltså detta upprorsförsök. Man kan läsa om den här tiden i Michael Roberts bok om Gustav Vasa. Den kom ut 1968. Tack så mycket, Alf Åberg. Jag skulle vilja höra berättas om 2 mytologiska figurer, Tantalus och Niobe. Båda har gett upphov till ett par metaller. Nu är det så, Per-Erik, att Karl-Erik Gelander i Uppsala, han vill höra berättas om Tantalus och Niobe, som båda gett sitt namn till
metaller. Och den här berättelsen ska vara rätt berättad. Ja, men den måste tyvärr bli kort. Tantalus känner vi egentligen mest till genom Tantalus kvar när han stod i underjorden till hakan i vatten. Och när han plågades av brännande törst och böjde sig fram för att dricka så sjönk vattnet undan. Och över hans huvud hängde ju grenar med de mest saftiga frukter, men så fort han sträckte sig efter dem så böjde de sig också undan. Varför fick han nu detta straff? Jo, den här Tantalus, han var kung av Frygien. Och när gudarna en gång gjorde ett besök hos honom så ville han pröva om gudarna verkligen var allvetande. Och därför så slaktade han sin lille son Pelops och placerade köttet på gudarnas bord. Men han blev omedelbart avslöjad. Det var bara fruktbarhetsgudinnan Demeter, det var en kvinna det, som för tillfället var lite tankspridd och likgiltig för yttervärlden, och hon åt en liten bit. Men Zeus återkallade emellertid strax Pelops till livet, och så därför och så satte han in ett stycke elfenben istället för det stycke av skuldran som Demeter hade ätit upp. Och det här elfenbenet hade underbara egenskaper. Det botade bland annat vid beröring alla sjukdomar. Niobe, hon var dotter till den här grymme och elake Tantalus, och alltså syster till Pelops, och hon var gift med kung Amfion i Thebe. Och hon har också stått i nära vänskapsförbindelse med gudarna, men liksom sin far så vållade hon själv sitt fall genom att vara stolt och övermodig. Hon var nämligen lycklig moder till 12 barn, 6 döttrar och 6 söner. Och vid ett tillfälle så förolämpade hon gudinnan Leto. Därför att Leto bara hade 2 barn, och så det var väl ingenting att ha 2 barn. Visserligen var de där barnen Apollon och Artemis, så det var inte vilka klimpar som helst, minns han. Men det fick hon också sitt straff för. Hon förvandlades till sten därför att Apollon sköt med sin pil eller sina pilar ihjäl alla hennes barn och förvandlade henne själv till sten. Det var också ett rättvist straff i det gamla Grekland. Välkommen hit, Sten Söderberg. Du har åtagit dig att berätta om den svenska upptäcktsresanden greve Erik von Rosen. Det är Nils Ekholm i Stockholm som vill veta något om honom. Etnografin, som är läran om folkens materiella och andliga kultur, den har gamla anor i Sverige. Man kan, om man så vill, betrakta redan Olaus Magnus historia om de nordiska folken som ett etnografiskt storverk. Och Linnés lärjungar, de kom hem inte bara med herbarier, utan de hade också rika föremålssamlingar från överallt i världen. I modern mening så sysslar etnografin främst med naturfolkens förhållanden, och då är Hjalmar Stolpe en av de stora pionjärerna i Sverige. Han startade bland annat det sedan så styrmoderligt behandlade etnografiska museet. En av Stolpes allra främsta lärjungar, det var greven och sedermera herren till Rockelstad, Erik von Rosen. Denne gjorde själv beaktansvärda insatser inom etnografin, och han skrev flera vetenskapliga verk vid sidan av sina populära reseskildringar. Men framförallt blev han, jämte Sven Hedin, den här vetenskapens allra största donator. Han var i hela sitt liv en frikostig givare, en generös och idealistisk människa. På sin egendom inrättade han förresten de första av staten skyddade naturparkerna, och han är alltså också en naturvårdens föregångare. Som ung student gjorde han vid sekelskiftet en studieresa till Lappland, och då blev han gripen av det här resandet. Sen bekostade han och deltog i Erland Nordenskölds mycket märkliga expedition 1901 och 1902 till Chaco Cordillera-området. Det ligger på gränsen mellan Argentina och Bolivia. Den bara några år 20-årige von Rosen, han fick faktiskt vara med om att fylla ut en av världskartans vita fläckar.
Nu finns det ju inga kvar, dessvärre, för unga människor. 1909 så reste han till Vita Nilen och två år senare så ledde han sin största expedition. Det var till Rhodesia, Kongo, för att studera träskfolken kring en sjö som har det egendomliga namnet Bangweolo. Botaniker på den här expeditionen, det var Robert Fries. Jag nämner det för att, som ett exempel på att han alltid förstod von Rosen att omge sig med den högsta sakkunskapen inom varje fack på sina resor. Här hemma arbetade han ivrigt för att staten och kommunerna skulle skaffa stora friluftsområden som skulle ställas till allmänhetens förfogande. Och ännu vid högst mogen ålder så propagerade han också i handling för ett aktivt friluftsliv. När han var 53 år gammal så kom han på att ingen hade bestigit Kebnekaises Drakryggen och Egiltjokko. Sveriges högsta berg hade ju besegrats redan 1883 av fransmannen Rabot. Men han valde den lättare Vargryggen som sen mångtaliga bergsbestigare, rent av turister, har följt upp till Stortoppen som är 2123 meter hög. Det är förresten lätt att komma ihåg hur högt Kebnekaise är. Om man vet att det är 2000 meter så börjar man sen att räkna 1, 2, 3 så har man en exakt höjd på det. Ja, det är bra tips. Det är en bra minnesregel. Mm. Ja, Erik von Rosen, han valde alltså den svåraste vägen dit upp. Han var också en flygpionjär. Hans son Carl Gustav skulle ju senare vinna uppmärksamhet som flygare i, bland annat i Abyssinienambulansen 1935 och i andra luftsammanhang. Erik von Rosen, han köpte 1918 ett flygplan och så gjorde han tillsammans med den mer erfarne löjtnant Kinberg den första flygningen över Östersjön till Finland. Det var i början av finska frihetskriget och planet skänkte han sedan till Finland. Von Rosen räknas därför som grundare av detta vårt grannlands flygvapen. Hans böcker blev flitigt lästa, men den kanske finaste av dem, den kom postumt. Den hette Trolltiven, anteckningar och bilder från Tiveden, en liten klassiker. Därför att han räknade släktskap med Hermann Göring genom dennes första hustru Karin Fock, så blev Erik von Rosen ett offer för den sorts förtal som florerade under de upprörda åren strax före och under andra världskriget. Herren till Rockelstad gjorde vårt land så många stora tjänster att han borde gå fri från den sortens neslighet. Tack så mycket, Sten Söderberg. Så har vi fått en fråga ifrån Folke Olofsson i Göteborg som vill höra lite om den danske författaren Arne Sørensen, och det kan få av Staffan Bergsten i Uppsala. Arne Sørensen debuterade med några dikter i den köpenhamnska tidningen Politiken 1929, och hans första bok som utkom året därpå var en samling prosadikter, så nog kan man kalla honom författare. Men hans diktarbana kom snart av sig, och det är genom journalistiken, kulturkritiken och politiken som han skapat sig ett namn. Han föddes 1906, och efter en krokig skolgång via ett handelsinstitut tog han studenten 1928 och började därefter samtidigt arbeta som journalist på frilansbasis och som folkhögskolelärare. Ett par år i början av 30-talet var han vid den nordiska högskolan i Genève och från 1935 i Köpenhamn. Från 1936 var han också verksam som bokförläggare med eget förlag. Flertalet av Arne Sørensens skrifter är samlingar av artiklar och uppsatser som tidigare publicerats i tidningar och tidskrifter. Men ett större genomfört arbete av hans hand utkom 1936 och översattes året därpå till svenska. Och det är den bok som frågeställaren frågar efter, Den moderna människan. Den väckte på sin tid stor och berättigad uppmärksamhet i Norden och utkom i flera upplagor. Jag säger Norden, för ännu under mellankrigstiden fanns det kvar en hel del av den gamla nordiska kulturgemenskapen. Och Sørensen strör i sin framställning in citat och hänvisningar till svenska författare lika självklart som till danska. Den moderna människan är en debattskrift som på många sätt var före sin tid. Där varnas för måttlös ekonomisk expansion, för teknokratins faror och för massmedias kulturförflackande inverkan. Kort sagt, för mycket av det som dagens förespråkare för ett mänskligare samhälle talar om. Sørensen skrev mot bakgrund av den stora depressionen som hemsökte hela västvärlden omkring 1930
och han såg den som ett tecken på att det borgerliga konkurrenssamhället spelat ut sin roll och att den västländska civilisationen befann sig i en kris som var allvarligare än någon tidigare i dess historia. Han prövade allvarligt den marxistisk-kommunistiska ideologins möjligheter att råda bot på krisen, men avvisade den och bekänner sig istället till en kristen-humanistisk åskådning som enda vägen ut. Steget från kulturkritiker till politisk reformator är inte långt, och Arne Sörensen tog det samma år som den moderna människan utkom. Han grundade då det nya folketingspartiet Dansk Samling, som under andra världskriget vann tillräckligt många anhängare för att Sörensen som dess ledare skulle komma in i 1945 års samlingsregering som kyrkominister. Dansk Samlingspartiprogram var långa stycken av radikalt kommunistisk inriktning med krav på långtgående statliga ingripanden i näringslivet och förmögenhetsutjämning. Men genom sitt starka betonande av kristen etik och kulturtradition fick det också ett konservativt drag. Oppositionen mot Nazityskland var en huvudpunkt på partiprogrammet. Och efter den första större framgången i 1943 års val, mitt under den tyska ockupationen alltså, måste Sörensen gå under jorden. Men han gav ingalunda upp sin kamp utan fortsatte att utge en illegal tidning mot inkräktarna. 1942 var han ännu en fri man och kunde öppet utge en samling artiklar och föredrag under titeln Frihet, sanning och rätt. Och även om man känner den nazistiska censurens skugga över flera av bokens sidor är den förvånansvärt frispråkig. Efter kriget fortsatte Sörensen ett par år som folketingsman, men hans parti var då på nedåtgående. 1948 arbetade han som rådgivare åt den amerikanska militärregeringen i Västtyskland, och senare ägnade han sig företrädesvis åt journalistik. Hans artiklar från åren omkring 1950 samlade han 1952 i en politisk och kulturkritisk reseberättelse som heter Fra Hollywood till Akropolis, där i synnerhet analysen av efterkrigstyskland är intressanta. Som så många av 30-talets unga idealister gav Arne Sörensen sitt bästa i kampen mot nazismen för att sedan spela en mera underordnad roll. Vi är några damer i en studiecirkel som har sysslat med Karin Boye. Och nu undrar vi om det finns några inspelningar där hon läser sina dikter. Om Sveriges Radio har några, om vi i så fall skulle kunna få höra någon liten snutt i Sveriges Radio i svar idag. Och en av damerna i studiecirkeln är Kiki Elving i Ödeholm, och nu ska hon minsann få höra. Det finns en grammofonskiva utgiven på Sveriges Radios förlag där Karin Boye läser egna dikter. Som svar på den andra frågan så ska vi låta Karin Boye läsa i Rörelse, en dikt ur hennes diktsamling Härdarna som kom ut 1927. Och så slutar dagens svar idag. Den mätta dagen, den är aldrig störst. Den bästa dagen är en dag av törst. Nog finns det mål och mening i vår färd. Men det är vägen som är mödan värd. Det bästa målet är en nattlång rast där elden tänds och brödet bryts i hast. På ställen där man sover blott en gång blir sömnen trygg och drömmen full av sång. Bryt upp, den nya dagen gryr. Oändligt är vårt stora äventyr.